Staffan har högtflygande planer om det här med postutdelningen. Ova Eriksson var elegant. Ja, men han ska till Stockholm och gå på travet. Men först blir det fika med Börjesson. Staffan kraschar planet och det landar på Eriksson. Brandkorn som hörde Börjesson i kommunikationsradion drar ut för att leta efter olycksplatsen. Granström vill prova en snöslunga. Och det är inget fel på den. Jo, kanske att köra den inomhus. Ellen stedar som en vit tornado. Och posten måste ut någon gång. Det är redan mörkt så det brinner i knutarna. Oj då, snarare i brevlådorna då. Här kommer brandkåren. De trodde att det hade störtat ett flygplan på Eriksson och att det var katastrof i fjällbyn. Klas, han som är smart, han tror förstås att de kom för att brevlådorna brann. Vad ska han göra för smart idag då? Slarvigt sådär, då ser det billigt ut och köper folk ändå. Aha! Ja. Bra! Ja. Och konstnärsdel. Äntligen! Äntligen är posten utdelad för idag. Ja, vilken lång tid det tog. Var det mycket på? Inte mer än vanligt. Har vi tvungen att gå? Jaså, är sparken trasig? Nej. Inte riktigt. Men vet, vi sparar den vi till ikväll. Aha, ja, ni tänker ju vara med på tävlingen, ja. Just. Tänker vara med? Har du hört, Bengt? Tänker vara med? Vi två hade faktiskt tänkt vinna den där tävlingen. Ja, så tänkte ni det. Men hörni, ni förstår att många här uppe är så gott som födda på en spark. Och pojkar, Nisse Granbergsbacken är tung på andra varvet. Vi vet, men Staffan och jag har ju kommit på ett knep, förstår du. Så den backen, den är ingenting för oss. Bengt, den ska tas två gånger. Vi vet, två gånger har vi har tränat hur många gånger som helst för Nisse Granbergsbacken. Den klarar Staffan och jag, vet du. Den klarar vi, ja, lika lätt, förstår du, som jag som man öppnar sån här, vet du. Vad gör du? Nu har du ju missfärgat mina julljus med julljusen. Jo, men vi... De får väl sälja dem till post då? Du, Claes. Du kan väl bara en timme, va? En timme. Bara medan vi gör oss klara för tävlingen. Ja. Okej, okay, om det går lite snett då? Nej, men det är bara för att det ska vara någon här. Utifall att vadå? Om det kommer då? Nej, det gör det nog inte. Ingen tokstolle går ju på posten sån här dag. När det är sparktävling. Vad gör jag när han kommer då? Vem då? Tokstolle. Han är bra, Claes. Vänta! Varsågod, Sölj. Ja, nästa. Vad för sig går här?
Jo, jag bara kollar lite här på kollagenstatusen här i alveolerna. Du kan få se här själv förresten. Hoppsan. Det är alltså en ny metod, en alldeles ny metod om man hittar på. Vem är ni? Ja, jag bara jobbar lite vikarie här extra här på det här placet just nu. Är det någonting du ska ha? Lite frimärken kanske? 1,75? Nej, inte precis det. Går det hela Norden? Jaha, det är ni det. Jaha. Och allt är under kontroll? Ja, det är väl under kontroll. Det är en sak som jag har lite svårt med här. Det är hur man hittar själva. Jag har inte fått in själva greppet här. Skulle jag förresten kunna få ta och kolla lite på dina gaddar? Det är lite här ska vi se. Gapar lite. Hörde du, de här, de sitter lite löst faktiskt. Det där skulle jag kunna... På tolv och sitta löst. Har ni inte hört att folk klagar på er här? De är lite dåliga på gapar här uppe. Man kommer ju inte åt riktigt. Det finns faktiskt de som kan. Och en har ringt mig varje dag under flera veckors tid. En herr viss Schiller. Schiller, ja. Ja, och han har tydligen anledning att klaga eftersom ni är efter eran behandling. Nej, honom har inte jag behandlat alls, för han vägrar nämligen att komma helt. Ja, men han ska inte komma heller. Utan du ska ju naturligtvis bestöka honom. Ja, du vet, han håller och tjatar livet ur mig. Så Schiller, han ska hembesöka då. Du, Claes, skulle du vara buss och skicka mig mejsel som jag har då? Postmästaren? Äntligen en vettig människa. Så han har vunnit postmästerskaparen här, då blir det en hård tävling. Har du sparken här utanför, eller? På tal om sparken, vem är det där? Och vem rår för det? Jo, de där två! Och hej Porto, det rår ni vid fler gånger om året. Och lägg ner busslinjer som man nästan inte hinner att kliva av. Och ta betalt för hund! Och så skickar ni dem där! Ja, men lugna dig nu, Schiller, lite grann. Vi inom Postverket försöker verkligen ge god service åt våra kunder. Och det försöker vi också, eller hur? Och med Schiller har faktiskt haft lite otur med postgången. Otur? Ja, det verkar så utifrån de rapporter jag fått. Nå, Schiller, ska du nu berätta. Vad har du för någonting emot de här två? Jo! Vad är det här för jäkla stil? Vad har nu posten för kundprofil? Rätt in i hundgården och bara klev. Och matta hundna vid brev. Och det vart ju bara slarven då. Då blir det aldrig någon ordning på. Och vänder man ryggen till en stund. Är någon av dem och reta hund. Till skolen skickade de posten min. Spåde agd och jag var in. Och det brevet lär jag ju aldrig få. Då blir det aldrig en ordning på. Alice, just Schiller! Kom loss! Gärna! Yeah! Där! I hans huset var de en dag. Jag trodde hundar skulle få slag. Tidigt på morgon de började skäll. Och höll på ända tills det var kväll. Tror ni någon människa sova då? Då blir det aldrig någon ordning på. Då blir det aldrig någon ordning på. De borde få sparken bägge två. Konstigt att de fått vara kvar än. Och när är den Oscar tillbaks igen? Jag ber att få återkomma då. För de där blir aldrig någon ordning på. Men pojkar, innan jag åker nu, bara ett par saker. Ja. Inga brevduvor. Inga brevduvor. Nej. Inga fyrverkeripjäser. Inga fyrverkeripjäser. Nej. Och inga tandläkare, tack. Hjärtans röst, som en kissa. Allt, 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 allt
skänker en tröst. Hallå? Hallå? Hörs det? Alltså, hjärtligt välkomna allesammans till sparktävlingen i Fjällby. Om ni bara skynd på så ska vi snart börja tävlinga. Där loppet på snödrivars sin i bättre. Och så är ni inte i vägen. Det är många starka lag som antecknar sig för att ställa upp på spark. Och här ska väl ju bli lite spännande att se hur det går för fjolårsvinnarna. Den som har vunnit den här tävlingen varenda år för. Ja, där kom de ju, bröderna Jakobsson, som ni kan se själv. Hallå? Ja, till alla deltagare vill jag komma med en upplysning att det är minus 18 grader på startplatsen. Men då till Nisegramersbacken är det som vanligt lite kallare. Det blir kallpöre i år, som vanligt. Det gäller att valla rätt. Vi får säga lycka till allihop som ska tampas med Jakobssons pojka. Och nu är det bara en minut kvar till start. Men den måste ju sätta på din motor. Tack. Men det kanske ni får tillåt. Förlåt, vadå tillåtet? Läs upp tävlingsreglerna här utanför. Gärna det. I inbjudan står nämligen tydligt: sparkstöttningen får endast framdrivas med hjälp av skosulans kontakt med marken, med eller utan brodd. Den här är utan. Ja! Om ni har hört som jobbar på posten och satt motor på spars. Gossekarren gör nog ingenting för det mörket och halvigas ändå sen. Nisse Grombergsbacken, han är tung på andra värmen. Kranström! Kom hit! Vad är hinna? Jula på en sparkar! Det står ingenting i tävlingsreglerna om att det skulle vara förbjudet. Läs själv! Ja, visserligen, men att ha jula på en sparkar, det... Ska vi följa tävlingsreglerna eller inte? Ja, jo! Ja, ja! Vi får väl starta då, folk väntar. Bilen istället. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Vad är... Vad är sin... Daffan! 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 Koko! Koko! Hej, Jöken! Här är årstid! Koko! Daffan! Inte vet jag. Men gjorde jag någonting? Måste jag inte gjort någonting. Sätt fart sa du bara och så stann. Ja, men det var... Yes. Snart med de andra här då. Ja, men gör något då. Ja, men gör... Du sa jag ska sätta mig. Ja, men sitt ner. Titta nu. Titta nu. Ja, men se. Dra. Ja, men... Dra inna. Okej. Oscar! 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 Osc
jag gratulera. Tack. Och sen ska vi få överlämna vandringspriset för segern i 1984 års sparktävling. Ja, tack så mycket. Och jag vill säga att det blir roligt att få se ett nytt namn på plankan. Och så tar vi och utbringar ett fyrfaldigt leve för segrarna. Dem leve! Hurra! Hurra! Hurra!